Som ni alla vet så har ni fått rösta på vad vi ska göra för roligt den här terminen. Det blir hemliga resan! Ja! Men då ska ju morfar gifta sig. Vi ska åka på bröllop hela familjen. Va? Skämtar du? Skulle du kunna tänka dig att bli min best man? Alltså du kommer att vara viktig att spela bröllopet. Jaha, jag kan inte gå utan att säga till Sofie. Jag har ångrat mig lite. Jag vill inte vara med på bröllopet. Sune, my best man. Hej. Hej. Jag måste dit. Har du någon plan? Har du sett Sune? Han har flyttat hemifrån. Ja, Helmer, han tänker smita från bröllopet. Han har ju rymt. Vadå? Hurra? Vadå, vadå? Hurra, hurra? Vad jag vet väl inte? Vad är det som händer? Morfar, han har... Ja, men kan du sluta? Men vad gör du? Nej, men hon. Dum i huvudet. Det här ska du få fan för. Nu är Håkan också borta. Ja, men det gör ingenting. Det är fine. Du vet att den inte drar mindre för att du tankar mindre, va? Vad sa du? Bilen drar ju inte mindre för att...